En filmrulle från den 28 april 1945. Överlevare från de tyska koncentrationslägren anländer till hamnen i Malmö. Jag har ägnat många år åt att undersöka den här arkivfilmens hemligheter och försöka sätta namn på de anonyma ansiktena. Här på färjan ser vi till exempel Trien de Haan Zwagerman, en nederländsk socialist och feminist som satt fängslad i Ravensbrück i 3 år. Hon reste senare tillbaka till Amsterdam där hon återförenades med sin man och tillsammans fortsatte de att arbeta med ett hälsocenter för kvinnor. Och det här leendet tillhör Lola Sylman, en 16-årig judisk flicka från Krakow i Polen som förlorat hela sin familj i koncentrationslägren. Hon återhämtade sig i ett flyktingläger i Sverige där hon träffade en annan överlevare som blev hennes livs kärlek. En man som hon levde tillsammans med i nästan 70 år. Och det här är Nadine Wang, ett av de mest fascinerande ansiktena i arkivfilmen. Under lång tid hade vi ingen aning om vad som hade hänt henne efter kriget. Vi hörde rykten om att hon hade återvänt till Kina. Jag har många gånger funderat över uttrycket i hennes ansikte. Vad tänker hon på just i detta ögonblick när hon äntligen är fri? Nu vet jag svaret. Jag vet vem hon tänker på. Och svaret, det hittar jag på en gård i norra Frankrike. Ma mère nous a laissé plein de papiers, plein de choses. Quelques années avant qu'elle décédait, en me disant, ce sont les mémoires de ta grand-mère, sur son expérience des camps, c'est mieux que ce soit toi qui les aies.